Och där ska jag inte våga prova. Nu är vi på stranden precis vid hamnen. Så har vi ätit lite lunch. Sista dagen. Åker hem imorgon. Nöjda. Och sen ska Peder åka där. Nej då. Det kommer som ett monster av moln över vattnet här. Helt otroligt vad fort det är att åka. Och vi sitter och grillar vi. Här. Där.